Hej och välkommen till Furubackskyrkan. Vad roligt att du ville vara med oss på vår gudstjänst här idag. Jag heter Lena Sjöbergsson och idag ska vi få lyssna på en predikan av Ulf Häggqvist. Ulf Häggqvist han är föreslagen som ny missionsföreståndare i Svenska Alliansmissionen. Och vi hoppas att han kommer väljas till det på årskonferensen i maj. Men förutom predikan så kommer vi också få lyssna på sång och musik av Ellen Lindén och Joel Sjöbergsson och ett musikstycke av Olle Sundling. Jag tänker att vi ska läsa ett bibelord och jag hämtar det från Johannes evangeliet, det 13:e kapitlet och vers 34 och 35. Ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er, ska också ni älska varandra. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar, om ni visar varandra kärlek. Vi ska knäppa händerna och så ska vi be. Och vill du vara med och be så får du gärna göra det. Tack Gud för att du är med var och en som lyssnar på den här samlingen. Oavsett hur situationen ser ut för dem. Tack för att du är med den som sitter ensam. Och jag ber dig om hjälp att vi alla ska kunna leva efter ditt bud. Att älska varandra. Och här idag vill jag att vi ska be för vår värld. Och hur det ser ut i den. Och vårt land, Herre. Jag ber dig också för vårt samhälle och vår församling. Hjälp oss att leva nära dig och lyssna till dig. Tack för att vi får lämna allt i dina händer. Amen. Innan Ulfs predikan så ska vi nu få lyssna på Ellen och Joel. Och sången Vi tror. Heliga
Vi ska börja den här predikan med att läsa ur Matteus evangeliet, det 18 kapitlet, med början på vers 18. Då läser jag så här. Sannerligen, allt ni binder på jorden ska vara bundet i himlen. Och allt ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Vidare säger jag er, allt vad två av er kommer överens om att be om här på jorden, det ska de få av min himmelske fader. Ty där två eller tre samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Jag tänkte jag skulle börja med att ta er till sagan om Alice i Underlandet. Alice hamnar i ett läge, ett virvar av gångar där nere under jorden, och så möter hon mästerkatten i stövlarna. Alice frågar om råd vilken väg hon ska ta, och katten ställer en viktig fråga. Vart vill du komma? Alice svarar, ja, det spelar inte så stor roll vart jag kommer. Och katten svarar helt naturligt, då spelar det inte så stor roll vilken väg du tar. De val vi gör här och nu påverkas naturligtvis av vilken bild vi har av framtiden. Vilket mål vi har satt. För den som har ett tydligt mål är frågan, hur når jag dit? Vilken väg tar jag? Jätteviktig. Att leva utan mål, det leder ofta till en uppgivenhet och modlöshet. Särskilt när vi hamnar i svårigheter och motgångar. När vi har den där frågan, varför ska jag göra det här? Varför ska jag kämpa med de här problemen? Utan ett svar. Då kommer missmodet lätt krypande och det är lätt att ge upp. I såväl den lokala församlingen som för oss i SAM som missionsrörelse så behöver vi komma överens om någonting, förenas i en dröm, vision, en målbild som vi både ber och arbetar för tillsammans. Med det som grund vill jag säga någonting utifrån den vision som ombud på årskonferensen i Alliansmissionen har satt som ett gemensamt mål för 2025. Det börjar med orden, vi vill. Vi har satt upp ett mål tillsammans och målat upp en vision eller en dröm eller vad du vill kalla det. Vi vill till ett bestämt mål och då kan vi inte ta vilken väg som helst. Vi behöver i våran vardag som enskilda, som församlingar och som rörelse handla så att livet går i den riktningen mot de målen. Visionen har den där början. Vi vill tillsammans. Du och jag lever i ett extremt land som heter Sverige. Undersökningar av värderingar och kultur som har gjorts över vårt land placerar det som ett av de mest individualistiskt tänkande länderna i hela världen. Vi utgår otroligt starkt från begreppen jag, mig och mitt. Friheten att kunna välja min väg, det är ju bra. Kom ihåg det, det har jag sagt. Det är gott i grunden. Men vi har drivit den tesen så långt att vi också har skapat ett av världens ensammaste samhälle. Vi har extremt många ensamhushåll jämfört med andra länder och allt fler begravningar sker utan någon anhörig närvarande. Den här ensamheten tror jag inte är bra för oss. Vi är skapade för gemenskap. Vi behöver den där större berättelsen. Något som jag tror har blivit tydligare för oss under pandemins tid av isolering och ensamhet. En av mina pastorskollegor gav för något år sedan ett citat från en samtalsgrupp han hade varit med i. Där någon som var med i den här sökargruppen sa, jag är så trött på det här lilla projektet, jag, mig och mitt. Visst måste väl livet vara större än så. Jag instämmer. Jag tror på att vi ska vara och göra tillsammans. Vi behöver varandra. Vi behöver bli bekräftade av varandra, sedda. Vi behöver ha vänner och bollplank i livet. Det är i mötet med andra vi blir till. Och vi behöver något gemensamt att sträva mot. Mitt eget lilla rike, om vi kallar det för Ulfs rike. Ett hus och en tomt. Det är för litet för att bygga hela livets mening på. Vi behöver få bidra till någonting större och viktigare. Med ditt praktiska fixande i kyrkan, ditt engagemang i scouterna eller tonårsgruppen, sång, ljud, bild eller vad det nu är. I det du gör som granne, kollega,
vän i vardagen, är du med och bygger Guds rike. Strävar mot målet. En av mina vänner satt i samtal med en av sina grannar och grannen sa: vet du, jag avundas dig som har kyrkan att gå till. Som har någonting att brinna för och vara engagerad i en gemenskap. Var ska jag gå för att hitta det? Det finns någonting viktigt i det där att vilja tillsammans. Det uttrycker vårt behov av sammanhang och samtidigt utmanar det nutidens vanliga tankesätt. Det där individuella jag, mig och mitt. Minns att en av de första saker Jesus gör när hans verksamhet börjar, det är att han samlar lärjungar. Han bygger en gemenskap från början, ett vi. Och en av vår tids utmaningar är att trots mänskliga brister i kyrkans gemenskap, trots individualismens påtryckningar, hålla fast vid församlingstanken, gemenskapen, och överlåta oss till den, trots att den inte alls är perfekt. I texten vi läste säger Jesus: där två eller tre är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Men de orden knyter han löften om sin närvaro till gemenskapen. Och i vers 13 kopplas det också till den gemensamma bönen. Var två kommer överens om att be om. Och så byggs från det här ett mönster, idén om församlingen, om gemenskapen. Om ett tillsammans som ska möta våra och världens behov av tillbedjan, lärjungaskapsträning, tillhörighet. Och som lyfter oss ur vår djupaste rädsla som människor. Att vara ensamma och utanför. Det har sitt pris att leva i gemenskap. Jag kan inte alltid göra vad jag känner för. Jag måste anpassa mig. Musiken, gudstjänstformen, predikostilen eller bönesamlingarna. Det där kan inte alltid anpassas efter mig och mina behov. Gemenskap är att bjuda på. Det är att kompromissa och att ge. Ibland får jag helt enkelt glädja mig över att jag ser att andra gläder sig. Men gemenskapen har också den där styrkan i orden: du är inte ensam. Och sin glädje: vi bygger någonting stort tillsammans. Vad är målet då? Vad är det vi ska bygga tillsammans? Visionens slutdel talar om att vi vill gestalta Jesus Kristus i världen. Om det finns ett mål blir vägvalet plötsligt oändligt viktigt. Hur kommer vi dit vi vill? Det finns tre nyckelord för det här i visionen: ta emot, att formas av och att gestalta. Och allt börjar i orden ta emot. Om du ska kunna ge vidare någonting är det en förutsättning att du har fått ta emot någonting. Det går ju inte att vidarebefordra ett mejl som du aldrig har tagit emot i din inkorg. Våra egna behov finns där precis som alla andras. Evangeliet är de goda nyheterna också för dig och mig. Därför börjar allting med att ta emot. Det är ett återkommande ord från Jesus i evangeliernas berättelse, det där ordet kom. Kom till mig, alla ni som är tyngda och bördiga ska skänka er vila. Kom och följ mig. Och så bjuder Jesus människor till sig. Han rör vid spetälska och sjuka som ingen har rört vid på många, många år. Han gästar människor som inte haft besök på länge och bjuder dem in till gemenskap, till kärlek och nåd. Till dem som har trott sig vara för evigt förlorade och dömda av både Gud och människor till utanförskap kommer han med erbjudande om villkorslös kärlek från Gud. Bjuder in till förlåtelse, försoning, upprättelse, befrielse, gemenskap och tillhörighet. Det enda som behövs från människors håll är viljan att ta emot. En som på djupet verkar förstå det är lärjungen Johannes, som kallar sig själv för den lärjunge Jesus älskade. Nu tror inte jag att Jesus älskade Johannes mer än någon annan. Men jag tror att Johannes var öppnast för att förstå och ta emot. Här finns ett enormt erbjudande till dig och mig och alla andra. Vi bjuds in till en relation med Gud själv.
Att erfara Guds kärlek som är så stark och utgivande att den ledde till en korsdöd för din och min och världens skull. Jag tror många av oss delar upplevelsen av att av och till behöva göra en omstart i våra liv. När vi blir medvetna om att saker har gått fel, att något brustit eller gått sönder för oss. Och vi fylls av känslor av skam, misslyckanden, otillräcklighet och skuld. Och det börjar äta oss inifrån. Då finns omstarten där för dig och mig och alla andra. Nåd finns där för vår skuld och skam. Kärlek finns för den kärlekstörstande. Hopp finns för oss som när vi misströstar. Ett hopp för upprättelse, för nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Att få ta emot allt det och låta de erfarenheterna forma oss, det är en process som pågår hela livet. En process som är utgångspunkten för vår gudsrelation. Ta emot vad Gud gjort och gör. Så är vi på det andra ordet, att forma. Det är att låta sig förändras eller med ett annat ord, omvändas. Mycket av det jag nämnt tar vi nog gärna emot. Men nu börjar det bli lite mer smärtsamt. För ibland är Jesus helt ärligt talat obekväm, tycker jag. Hans sätt att vara, det han säger och gör, provocerar mig ibland. Det utmanar mina tankar, värderingar om hur livet borde vara och vad jag ska göra. Och vilka åsikter jag ska ha. Men han utmanar också våra gemensamma idéer och sätt att vara församling. Han kan faktiskt ibland kännas lika obekväm som grus i skorna. Johannes skriver om honom att han var fylld av nåd och sanning. Nåden kanske kan vara lättare att smälta än att han var fylld av sanning. När det skaver och utmanar uttrycker visionen en önskan att verkligen bekänna Jesus som Herre, att formas och omvända sig. Det är en stor utmaning för oss, inte minst i vår tid, när så mycket bygger på vad vi själva känner och upplever. Men samtidigt som det där skaver så lockar det mig också. Det är ju här, i tron och gemenskapen och omvändelsen, som Jesus gör skillnad. Som man umgås blir man lik. Och det vill jag ju. Jag vill att tron ska göra skillnad i mitt och andras och vårt liv. För annars är den tom. Att låta sig själv och den gemenskap man finns i formas. Det är både utmaning och möjlighet. För i formandet ligger just detta att kunna göra skillnad i världen. För ska vi göra skillnad. Måste vi ju på något sätt vara lite annorlunda. Det där som Jesus kallar för att vara salt och ljus i en liknelse. Och det tror jag framförallt vi blir genom att vara nära Jesus och låta oss formas. Så det sista ordet i visionen, det där gestaltandet. Att gestalta Jesus Kristus i världen. Visionen bygger på en övertygelse att en värld som är mer Jesuslik är en bättre värld. Och att vi är förlorade utan honom. Att den värld vi idag ser, som visserligen är både vacker och fantastisk på många sätt, men den är också full av orättvisor, hat, lögn, oförsonlighet och ensamhet och utanförskap. Att den världen skulle må bra av både mer nåd och sanning i kombination. Mer av kärlek, mer barmhärtighet, mer nåd, men också mer förändring och sanning och omvändelse. Vi behöver det i relation till Gud, till oss själva och till den värld vi lever i och till varandra. Världen behöver räddas genom evangeliet om Jesus Kristus. Det är inte meningen att det där som vi har fått ta emot ska sparas för oss själva i ett mentalt fredagsmys. Att följa Jesus är att leva med öppna händer i världen. Att ta emot för honom med glädje det vi har fått upptäckt. Låta det formas och leva ut det i världen. Att ge det till andra. Att gestalta Jesus Kristus i världen är uppdraget och målet. Det börjar där du bor, sträcker sig utåt i vårt land och ända till jordens yttersta gräns. På en årskonferens här om årets ombud som var närvarande, att vi vill tillsammans ta emot, formas av och gestalta Jesus Kristus i världen.
Den där frågan och utmaningen kommer ju också till dig och mig. Vill vi vara en del av den rörelsen? Vill vi vara med i den visionen? Om vi vill det, då har vi ett bestämt mål som enskilda, som församling och som SAM. Då kan vi inte ta vilken väg som helst. Då behöver vi i vår vardag som enskilda, som församlingar och som rörelse handla så livet går i den riktningen. Då behöver vi ta emot, formas av och leva ut. Amen. Tack Ulf för din inspirerande predikan. Den gav mycket att tänka vidare kring. Och tack Olle för din fina tolkning av Blott en dag. Och det var faktiskt allt ifrån Furubackskyrkan denna söndag. Men varmt välkommen att lyssna på oss även nästa vecka.